Ja, här bakom oss så rivs årets version av snöpenisen som har blivit en tradition. Den sätts upp i Dalsjöfors-rondellen här vid R40. Det är Svevia som på uppdrag av Trafikverket river den. Här har det annars hunnits med att fotas och filmas. Bilar har snurrat och har blivit tutade på och det har tagits en hel del bilder på den. Vem som bygger den, det låter vi fortfarande vara hemligt. Men den är både rest och riven i år. Snöpenisen i Dalsjöfors.